den första träningsmatchen på försäsongen som någonting hände. Kan du berätta i slutskedet av den matchen? Ja, det var egentligen en tackling som träffade i huvudet lite olyckligt. Och sen så kände jag väl direkt att det här var inget bra. Men då hade jag paradoxalt nog krockat med Alexander Ytterell i bytet innan. Så Håkan Persson var ute med Ytterell som var skadad i så han såg inte smällen. Så då var jag själv på isen och då valde jag att inte säga något. Så sen sista byten jag skulle in igen då, när Lennie så hoppade in så sa han nej, jag avstår sista bytet. Och så, sen sa jag ingenting dagen efter och så sa att det var, jag sa att det var bra. Så det var, men det var det ju inte. Sen så hängde det kvar länge så det var, det känns som väldigt länge sedan nu, men det var konstigt inte, jag försvann så, snabbare än så. När konstaterade ni att det var en hjärnskakning? Nej, jag vet inte. Jag visste väl på en gång att det var det. Det var ju dagen efter när jag tränade som jag började bli dålig efter det. Då. Så då fick jag ringa och lämna återbud för Norgehelgen vi hade tillsammans några dagar efter. Och sen så var det på den vägen hela tiden. Så att jag visste, jag åkte på det förut så jag visste vad det var. Det var ju mitt eget fel att jag inte sa något. Hur har hösten sett ut sen dess? Ja, i början där, september, oktober och halva november var det ganska tunga. Var mest hemma och sådär. Kunde ju jobba ibland och sådär och... Och sen var hemma ibland och så hade vi inte så mycket energi och så. Men sen från mitten av november så har jag börjat kunna röra lite lätt på mig och kommit igång. Och nu tycker jag livet är jättebra faktiskt. Nu befinner du dig i båset istället. Hur fattades det beslutet? Jag vet inte, vi behövde väl någon nytt i alla fall som hände och sådär. Och det var väl ingen som tyckte att det var rätt att sparka Tobban eller Lennie. Utan bara mer att förändra organisationen kring laget kanske. Och då hoppade jag väl in lite på prov där i jag tror att det var i slutet av november medans, ja, bara för att testa lite grann om det var något jag fixade och något jag kunde tillföra och vi fick prova oss fram lite grann med samarbetet och så. Vad är det du har för roll i båset idag? Jag jobbar med individuell feedback till spelarna hela tiden, på något sätt hålla matchen levande och så titta på en del taktiska detaljer också. Sen så, det är på matcherna som jag jobbar, så sen under träningarna så är det jag som ansvarar för vårt powerplay till stora delar i alla fall. Så där finns det ju en del kvar att förbättra, men jag tycker att vi har förbättrat spelmässigt, så målmässigt har vi inte förbättrat det sen jag kom dit. Vad skulle du säga är den största skillnaden mellan att vara på isen och stå i båset? Ja, men det är ju liksom den här anspänningsnivån som man bygger upp är ju likadan som när man är på isen, men när man står i båset så får man ju inte ur sig det här fysiskt liksom. Man liksom laddar ju upp sig själv och är ju liksom på väg och man har jättehög adrenalinpåslag och vill ju liksom bara köra igenom sargen, men då står man lite still där. Jag brukar vanka omkring i alla fall så man får ut lite av det där, men det känns lite märkligt. Sen när matchen är slut så är det bara tomt liksom. Så största skillnaden är att man är stilla men man har samma mentala handspänning. Om jag har kollat mina källor rätt så har ni förlorat en match sen du klev ner i båset och det var borta mot Vita Hästen i slutet av november. Vad tycker du det säger? Ja, jag vet inte om det säger så mycket. Det var väl ganska många saker som hände just i samband med det. För tidigare så var ju Tellan i båset och vi fick tillbaka honom också i samband med att jag klev in i båset när han försvann därifrån. Och sen fick vi tillbaka lite fler skadade som vi haft på backsidan. Och sen så får man ju tänka att våra backar som fick spela mycket i början har fått mer erfarenhet än vad de skulle ha fått med full backbesättning. Så de har ju lyft sig många snäpp. Framförallt tycker jag Oskar Karlsson och Henke Larsson har varit fantastiska. Även Lang som fick mer speltid i början där har ju varit fantastiskt bra. Och så fick vi in Simon. Så det är ganska många saker som har hänt i samband med det där. Så det är väl enkelt att säga att det var för att jag hoppade ner i båset. Men så är det absolut inte. Eller om det var stolen i fönstret där uppe som Tellander lyckades med. Men så är det inte. Vi har ju mycket fler spelare och vi har börjat sätta vårt spel. Det var många nya spelare i laget inför i år. Och när vi hade så många borta så tror jag räknade att vi hade 15 borta från förra året under de här första månaderna. Och ska man då sätta vårt grundspel så kan alla räkna ut att det kommer att ta tid. Det gör man inte på en eller två månader. Men det är ju en fantastisk vändning, men det är några matcher kvar i grundserien. Hur ser ni på framtiden nu? Ja... Du, jag vet inte om jag har tänkt så mycket på fram. Vi försöker hela tiden tänka på här och nu. Det är skittråkigt att säga så. Men det är ju det vi vill. Bara tänka på en match i taget. Det enda jag tänker på att vi ska vinna idag. Och sen så har vi sagt topp 8 är vårt mål liksom. Det är det vi siktar på.
det ser ju bra ut att vi kommer att klara det. Om vi bara gör vårt jobb liksom, så kommer vi fixa topp 8. Individuellt då, för din egen del, hur ser du på framtiden? Ja, det har jag inte heller tänkt så himla mycket på, men det blir ju liksom en liten förändring i livet överhuvudtaget i år, så vi får väl se. Den här säsongen så ska jag vara och hjälpa till halvtid här i klubben, och så länge vi är på is så ska jag vara runt A-laget, och sen efter is ska jag jobba med lite annat. Får vi se vad det blir. Men sen nästa år så vet jag ingenting, men jag vill väldigt gärna jobba med hockey. Men du kommer inte spela något mer? Jag har inte bestämt nu. Jag känner att jag orkar inte ta det beslutet. Det känns väl kanske inte så... Det är en väldigt liten chans att jag spelar något mer.